Att jobba systematiskt med arbetsmiljön, det innebär att man jobbar och försöker identifiera potentiella risker, fysiska, ergonomiska och psykosociala risker. Och då när man har identifierat dem så ska man systematiskt då titta på vad kan vi göra för att undvika de här riskerna och vad gör vi om det skulle uppstå risker eller ohälsa. Så man har ett löpande arbete och hela tiden så över det här, och det gör man genom att samverka med personalen. Du måste ju prata med dem som berörs. Vad identifierar ni? Vad ser ni för risker i er dagliga arbetsmiljö? Men också prata med arbetsmiljöombudet på arbetsplatsen, den fackliga organisationen, så att man hela tiden förankrar det här. Det är en löpande process som pågår hela tiden. Och behöver man hjälp eller stöd i den här processen så har vi på Arbetsgivaralliansen, vi har en checklista på vår hemsida för våra medlemmar som man kan använda. Det finns också väldigt mycket bra information på Arbetsmiljöverkets hemsida. Om det skulle uppstå ohälsa på arbetsplatsen, antingen fysiska orsaker eller psykosociala orsaker, så har man som arbetsgivare ett rehabiliteringsansvar. Det innebär att ni på arbetsplatsen ska försöka göra allt som rimligen kan krävas för att den här arbetstagaren ska kunna återgå i arbete eller kunna utöka sin arbetskapacitet. Om man är halvtidssjukskriven så är målet att man ska gå upp till heltid till exempel. Och det gör man genom att anpassa arbetet, underlätta arbetet, omfördela arbetsuppgifter till exempel. Då får man se på helheten, vad kan vi göra för att underlätta en återgång i arbete? Vad är det som gör att den här arbetstagaren inte kan klara av det? Är det samarbetsproblem? Då måste man sätta sig ner och försöka lösa dem. Är det stressrelaterad ohälsa? Då måste man se på arbetsbelastningen eller om det är vissa arbetsuppgifter som är extra stressexponerade. Så får man se då ut ett arbetsgivarperspektiv, kan vi göra någonting åt det här? För att komma? Och i den processen så är det väldigt viktigt att löpande dokumentera hela tiden vad man gör. För annars kan man inte visa i efterhand att man faktiskt har gjort och fullföljt sitt rehabiliteringsansvar. Även där har vi en checklista kring en snabbguide kring rehabilitering. Så står man i en sån situation att man har personer som riskerar ohälsa eller har en pågående sjukskrivning till exempel, så kontakta oss, använd våran snabbguide för rehabilitering.